Så här ser Gigabytes första UEFI-BIOS ut och som ni ser så har man satsat fullt ut på att utnyttja det grafiska i UEFI-gränssnittet. 3D-BIOS kallar Gigabyte. Nu är vi inne i UD5-modellen och det är den vi kommer gå igenom här idag. Assassin's 2-kortet har mer eller mindre identisk BIOS fast det då är ett Assassin 2-moderkort här på bilden och lite andra funktioner och inställningar som moderkortet har då. Men om vi börjar här så har vi alltså en 3D-bild av moderkortet där vi kan klicka på de olika komponenterna och då helt enkelt komma till de tillhörande inställningarna. Frekvenser där vi kan ändra, vi ser här vi har nu ställt upp Radeon till 37, vilket överklockar processorn. Vi kan ställa in BLC-klock och gear ratio och lite allt möjligt. Minnesinställningar och spänningar går också att ställa in här. Går man nu så kan man titta, man kan klicka på grafikslottarna här, eller PCI-Express-slottarna. Så kan vi få lite information om dem. Här har vi BIOS-inställningar och fläktkontroller. Ja, de olika komponenterna på moderkortet är helt enkelt länkar till deras inställningar, vilket är ju rätt smidigt. Tyvärr är väl inte BIOSen helt optimerad. Nu den här videon görs ganska sent och Gigabyte har hunnit få ut ett antal olika uppdateringar och fortfarande så är BIOSen ganska laggig och ja, det grafiska är ju annorlunda, men jag vet inte om det är någonting som användarna kommer direkt tjäna på. Vi ser här när vi är inne bland spänningsinställningarna där Gigabyte också har lagt in en hel del olika lösningar för att kunna få automatiskt ökad spänning och så vidare under belastning. Vi såg här i höger, om vi flyttar det här fönstret, så har vi här lite information också. Generell information om minne, CPU och temperaturer och så vidare. Vi kan även gå in i en mer klassisk gränssnitt. Du ser här, det är lite halvlaggigt. Vi kommer in här i MIT där vi kan komma åt en mer textbaserad lösning där vi mer eller mindre hittar samma funktioner, kanske lite mer utökade än vad vi såg i 3D-versionen av BIOSen. Och det är ett välutrustat moderkort så det finns gott med inställningar för överklockning och givetvis så har Assassin 2-kortet liknande funktionalitet så att det skiljer sig inte särskilt mycket. Här har vi lite status på temperaturer, spänningar och så vidare. Även varningar vi kan ställa in. Spänningsinställningarna var vi inne och kikade lite innan i 3D-läget. Finns gott om olika inställningar för det också. Och ja, vi är inte helt nöjda med BIOSen kan vi väl säga, för att det har varit lite buggar fortfarande så här en bra bit in på utvecklingen, så att när man ska lägga in nya värden och så vidare så har det inte alltid funkat. Man har fått dubbelklicka med musen och trixa lite, men ja, man har i alla fall UEFI, dubbla BIOSer också, vilket vi inte kan klaga på, och en hel del schyssta inställningar. Men nu vi kan gå vidare in i Windows också. Först så kan vi också säga att även här så har vi givetvis möjlighet att flasha BIOSen direkt från ett USB-minne som vi då kan göra här i Q-flash om man har en USB-sticka med minnena på eller med BIOSerna på. Men vi tar oss in i Windows och ser vad de har att erbjuda i mjukvaran där. Gigabyte skickar med en installationsskiva till moderkortet som innehåller en hel del mjukvara. Så här ser det ut när vi startar upp skivan och här ser vi en drös med olika drivrutiner för allt mellan SATA-portar till ljudkretsar och Intels egna chipset-mjukvara. Vi kan installera här lite olika verktyg och även så finns här en hel del annan mjukvara som används då för att överklocka, kontrollera inställningar och BIOS-uppdateringar, allting man kan tänka sig, höll jag på att säga. Så att Gigabyte har ett ganska stort mjukvarupaket här som man själv kan välja vilket och vad man vill installera. Och även en hel del tredjeparts mjukvara här från Norton och Adobe och Cyberlink och så vidare.
De är då oftast mjukvaror som man får betala för om man vill använda dem under längre tid. Här har de även en lite egen mjukvara, 3D Power, som är då för att hålla koll på spänningar och så vidare direkt från Windows. Även så att vi kan köra 3 terabytes hårddiskar och BIOS-uppdateringar och så vidare. Så vi kastar oss direkt in i mjukvaran. Touch BIOS är ju mer eller mindre vad det låter som. Det är en simulering av Gigabytes BIOS fast i Windows-miljö. Så att här kan vi då klicka oss fram till de olika inställningarna som även finns i själva BIOSen. Så att vi har allt från överklockning här, där vi kan ändra olika inställningar, bootenheter och information om spänningar och temperaturer och så vidare. Så att ja, om man nu vill sköta BIOS-inställningar här från Windows så går det också att göra. Men det finns ändå lite andra mjukvaror vi också ska kika närmare på, så vi går vidare till dem. Gigabyte satsar ganska hårt på sitt 3D-stuk här, och 3D Power mjukvaran är ju princip vad det var i BIOS också, att vi kan här ställa in olika funktioner för spänningen och även frekvenser. Så att vi kan ställa in load line calibration för de olika kretsarna, och allting då ska presenteras här i en form av, ja, en 3D-kub som man klickar sig fram emellan. Och ja, det är väl kanske häftigt, men jag vet inte om det, återigen, ifall det hjälper användaren någonting. Ska se här, vi har även, vi kan ställa in olika frekvensinställningar här. CPU, PWM, frequency och lite annat. Så att det positiva här är att det finns ju gott om inställningar att rota med även i Windows för de som vill överklocka och optimera. Något som kan vara ganska drygt, eller varit tidigare i alla fall, är att uppdatera BIOSen på moderkort i DOS och så vidare. Gigabyte tar möjlighet för oss att göra det i UEFI BIOS direkt från ett USB-minne, men man har även ett Windows-verktyg så vi kan göra det direkt online. Här har vi nu precis kört en BIOS-uppdatering direkt från Gigabytes servrar, och som vi ser här har vi moderkorts namnet, BIOS-version och så vidare. Och vi har kört den här nu, BIOSen har uppdaterats, det tog några sekunder. Och nu frågar den om vi vill uppdatera, så tar vi okej här. Så kommer den nu att läsa in BIOSen. Den hade bara hämtat den innan, vad som var fel här. Så att ett smidigt sätt att uppdatera BIOSen på moderkort med ny funktionalitet som absolut är välkommet.